Uttrycken ruten ur fyra multiplicerar med ruten ur fyra och ruten ur fyra adderar med ruten ur fyra har samma värde, vilket. Ska vi titta först på A. Så har vi ruten ur fyra multiplicerar med ruten ur fyra. Det är lika med 2 multiplicerar med 2. Då har vi 4. Sen har vi ruten ur 4. Addera med ruten ur 4. Är lika med 2. Addera med 2. Är lika med 4 också. De har samma värde. Undersök om ruten ur A multiplicerar med ruten ur A har samma värde som ruten ur A addera med ruten ur A. Vi ska förenkla först, tänkte jag. Så ruten ur A multiplicerar med ruten ur A är samma sak som ruten ur A upphöjt till 2. Så de tar varandra, där vi A. Och ruten ur A adderar med ruten ur A samma sak som 2 stycken ruten ur A. Så de kan inte ha samma. Jag kan ge direkt i svaret kanske. Så har vi, för ruten ur A, då har vi, om A är lika med 2, så har vi A är lika med 2. Men här är vi 2 ruten ur 2. Och det här är ju större än 2. Så det räcker att ge ett exempel som visar att det kan inte vara för alla värden av. Oh.